För nästan precis 9 år sedan släppte DJI den ursprungliga Mavic Pro. Den första verkligt portabla drönaren ämnad för professionella användare. Med en stabiliserad 4K-kamera, autonoma flyglägen och en hopfällbar design som inte tog mer plats än ett zoomobjektiv i kameraväskan. Men det var inte förrän den tredje generationen, och då i synnerhet Mavic 3 Pro, som den hopfällbara drönaren blev ett professionellt verktyg på riktigt. Med hela 3 kameror i en och samma gimbal. Äkta lågfärgprofil, ProRes-inspelning upp till 5K och lång flygtid skrev Mavic 3 om spelreglerna och har sedan dess varit en arbetshäst för kreatörer runt om i hela världen. Men hur mycket vi än har älskat Mavic 3 Pro har den alltid lämnat oss längtande efter lite mer. För kräsna fotografer och proffs som drömt om att med ett knapptryck kunna komponera om från ett brett landskapsfoto till ett telefoto utan kompromisser har Mavic 3-serien alltid varit en what if. Ett tidigt smakprov på något ännu bättre, där du kan planera uppdraget utefter möjligheterna och inte efter begränsningarna. Där det bara är kreativiteten, inte tekniken, som bestämmer. Det här är Mavic 4 Pro. Hej på er och varmt välkomna tillbaka till Swedron-studion. Hoppas att ni alla haft en fantastisk sommar. Som ni ser så har vi gjort lite uppgraderingar här sen sist vi sågs. Kommentera gärna nedan om ni gillar looken jämfört med tidigare. Som utlovat så är det nu äntligen dags att följa upp vår första hands-on-video av DJI Mavic 4 Pro med en rejäl djupdykning och kameratest nu när vi har haft drönarna att leka med ett tag. Och framför allt, det som vi vet att många har väntat på, ska vi nu göra den ultimata jämförelsen mellan Mavic 4 Pro, Mavic 3 Pro och den billigare Air 3S som vi gillar väldigt mycket. Vi kommer att gå över allt. Den här videon, den har vi gjort specifikt för er där ute som gillar att nörda ner er lite extra i detaljerna och vill göra ett så informerat köp som bara möjligt. Hur mycket skiljer flygtiden i praktiken? Hur bra är egentligen de nya telekamerorna? Hur mycket bättre är Mavic 4 i mörker på höga ISO? Allt det här och mycket mer kommer ni att få svar på idag. Innan vi drar igång, klicka är ni snälla på prenumerera-knappen om ni inte redan gjort det, så att ni inte missar kommande content från oss. Vi kan hinta om att nästa video kommer att handla om en väldigt efterlängtad ny produkt. Och bli gärna en del av vårt community också på community.swedron.se där ni är varmt välkomna att diskutera videoinnehåll, produkter, regelverk och allt möjligt kring drönarflygning tillsammans med oss och våra medlemmar. Okej, mina damer och herrar, it's time. Nu kör vi! Börjar vi med det yttre och viktiga faktorer som batteri och flygprestanda så vill vi göra det väldigt tydligt för alla att det är markanta skillnader även här mellan Mavic 4 Pro och Mavic 3 Pro. För som vi nämnde i vår förra video så är Mavic 4 lite större än sin föregångare. Vi upplever dock att den fortfarande går relativt enkelt ner i en kameraryggsäck och med det större formatet så får vi dessutom en klart kraftfullare drönare med biffigare motorer som både flyger snabbare, 95 km i timmen har vi maximalt kommit upp i, och tål mer vind. Vi upplever faktiskt att Mavic 4 är betydligt stabilare och mer kontrollerbar i blåsiga förhållanden och allmänt mer förtroendeingivande och lättare att flyga, såväl utomhus som inomhus. Tystare är den också med ett par decibel i genomsnitt jämfört med Mavic 3 Pro och har subjektivt ett lite mer lågfrekvent och mindre mekaniskt propellersurr i luften jämfört med föregångaren. Och drar vi in Air 3S i jämförelsen så hamnar Mavic 4 Pro mitt emellan dem i ljudnivå om vi mäter samtliga tre från cirka 1,5 meters avstånd med decibelmätare. En snygg ergonomisk förbättring som vi uppskattar är att du kan fälla ut landningsställen i vilken ordning du vill utan att de så att säga är i vägen för varandra. Och tro mig, ni som är nya, allt som gör oss snabbare i fält är uppskattat. Det enda jag inte gillar med designen på Mavic 4 är att det är besvärligt att ta ut batteriet utan att ta av huvan och fälla ut de främre armarna. Det går med lite pill, i alla fall om man har smala fingrar som jag. Men försiktigt bara så att du inte skrapar lidan här. På tal om batterier så har vi ett större batteripack i Mavic 4 med en kapacitet på 6654 mAh jämfört med 5000 för Mavic 3-batterierna. Så lite över 30% ökning i kapacitet och cirka 10 minuter längre flygtid i genomsnitt på pappret. För att verifiera detta så gjorde vi en kontrollerad hovertest med både Mavic 4 Pro, Mavic 3 Pro och Air 3S utomhus. Samtliga tre på 1,2 meters höjd på samma plats vid samma tillfälle med 100% uppladdade batterier
i normala vindförhållanden med tidtagare för att se hur många minuter vi faktiskt fick ut innan respektive drönare nådde 10% och kritisk batterivarning. Och resultatet vi fick var 37 minuter och 44 sekunder för Mavic 4 Pro, att jämföra med cirka 29 minuter med Mavic 3 Pro. Med andra ord, nästan 9 minuter längre flygtid jämfört med tidigare. Ha bara i åtanke att våra Mavic 3-batterier har gått ganska många fler cykler mot våra nästan nya Mavic 4-batterier. Och vi hade inga nya batterier på lager vid tillfället till Mavic 3, vilket kan ha haft lite påverkan. Mot Air 3S var skillnaden betydligt mindre. Air 3S höll sig i luften i 35 minuter och 49 sekunder innan jag fick upp meddelandet för kritisk batterinivå. Det vill säga knappt 2 minuter kortare flygtid. Det går att ladda de intelligenta flygbatterierna med USB-C direkt in i drönaren, då med max 65 watt effekt och en total laddtid 0-100% på 115 minuter. Laddar du istället ett enskilt batteri via en sån här DJIs 100 watt USB-C-adapter så tar samma process ungefär 80 minuter. Använder du däremot den mycket större och tyngre medföljande 240 watt-adaptern med mini STC-kontakt till batteriladdhubben så tar det bara 90 minuter att ladda 3 batterier från 0 till 100%. Laddhubben kommer nämligen att prioritera det batteri med minst kapacitet, och när alla 3 har nått samma nivå så laddar de upp dem parallellt med varandra. Sätter du bara i ett batteri åt gången så tar det 51 minuter att ladda från 0 till 100%. Det här är en stor workflow-förbättring mot Mavic 3 Pro som laddar ett batteri via 100 watt-hubben, vilket är den bästa och snabbaste lösningen som finns tillgänglig för Mavic 3, på ungefär 70 minuter. Och sen så tar det 3,5 timme att fulladda 3 stycken batterier, då detta sker sekventiellt istället för parallellt som med Mavic 4 Pro och den här 240 watt-laddaren. Lite skillnad. Liksom Air 3S så går det att använda batteriladdhubben som en powerbank, med skillnaden att vi här kan mata ut mer effekt, upp till 100 watt, vilket faktiskt är tillräckligt för att strömförse en laptop. Liksom för Air 3S-hubben så finns det en så kallad batteriackumuleringsfunktion som kan fylla upp kapaciteten i ett batteri genom att ta ström från 1 eller 2 andra batterier som också sitter i laddhubben, och på så vis optimera för längsta möjliga flygsträcka på ett batteri när det börjar tryta. Skitbra! Liksom de andra nyare drönarna från DJI så har vi ett väldigt användbart internminne i Mavic 4 även i standardversionen. Cirka 42 GB till godo om man räknar bort den inbyggda mjukvaran. Vilket faktiskt är väldigt praktiskt såklart för de som inte väljer den mer påkostade versionen med inbyggd 512 GB SSD-disk och högre datahastigheter under videoinspelning. Motsvarande version av Mavic 3 Pro, det vill säga icke-Cine-versionen som vi har här utan ProRes och SSD, har bara cirka 8 GB tillgängligt internminne. Något som i praktiken kan översättas till några minuters, bara kanske 5-6 minuters konstant videoinspelning om vi filmar i 200 megabit per sekund datahastigheter, vilket är vad vi maximalt kommer upp i med standardversionen av Mavic 3 Pro. Vi nämnde tidigare LiDAR-sensorn här fram. LiDAR, för den som inte redan vet, använder laserpunkter för att skapa ett 3D-punktmoln av det drönaren ser i sitt synfält. I det här fallet så används det tillsammans med resten av Vision-systemet för att ge oss bättre hinderdetektering och smartare, mer precis manövrering under automatiska flyglägen och return to home. I synnerhet i sämre ljusförhållanden där de optiska sensorerna blir mycket mindre effektiva. Det kan också vara så att DJI använder den här LiDARn som hjälp vid autofokus, som i deras Ronin 4D eller Hasselblads sprillans nya mellanformatskamera, men där kan vi bara spekulera. LiDARn här är dock mycket mindre och dessutom med snävare betraktningsvinkel än den som vi har i Air 3S, som var DJIs första consumerdrönare med den här tekniken. Så det ska bli väldigt intressant att jämföra de här två i praktiken, men det kommer i en framtida video. Jag skojar bara. Vi testar detta nu direkt. Både Mavic 4 Pro och Air 3S har DJIs främsta och mest avancerade så kallad Active Track 360 med intelligent subjektdetektering och förmåga att följa ett motiv även i mer komplexa miljöer med mycket hinder längs vägen. För att verkligen sätta det här på prov så har vi försökt tortyrtesta Active Track-systemet i samtliga 3 av de här drönarna i tät och lurig skog med många utstickande grenar för att få en känsla för hur bra de presterar. Och kortfattat så kan vi konstatera att Air 3S dominerar det här testet, som ni kan se.
Om det beror på att man helt enkelt programmerat R3S för att vara kaxigare eller om det faktiskt är den här större LiDAR-sensorn med bättre betraktningsvinkel som ger oss en fördel här, kan vi inte riktigt svara på, men det är nästan chockerande hur självsäker R3S är vad gäller att navigera runt hinder i utmanande miljö. Samtidigt som den lyckas klart bäst i våra, ska sägas, väldigt icke-vetenskapliga jämförelser med att faktiskt följa motivet så pass snyggt med så pass bra komposition och jämn hastighet att materialet faktiskt skulle kunna gå att använda som ersättare till manuell flygning. Både Mavic 4 och R3S gör ett bra jobb med att hålla fokus på motivet i spotlight-läge, även mot en rörig bakgrund. Båda två klarade också testet gång på gång med att fånga upp mig igen efter att jag tillfälligt rör mig bakom träden. Där Mavic 4 särskilt imponerar är i den kontinuerliga autofokusen i spotlight-läge, som faktiskt fungerar förvånansvärt bra även med medium- och telekameran när jag rör mig mot drönaren i ett ganska raskt tempo. Ett ganska utmanande test för vilket autofokussystem som helst. Framförallt när vi pratar om längre linser och kort skärpedjup, vilket du faktiskt kan få med Mavic 4 Pro. Sägas bör att spotlight-detekteringen oftast tappade mig framförallt på långtelekameran när jag kom för nära eller rörde mig för snabbt, så det är långt ifrån perfekt, men just den kontinuerliga autofokusen fungerar faktiskt långt över förväntan och är genuint användbar för professionell inspelning. Något som jag aldrig riktigt upplevt tidigare med någon DJI-drönare. Vad gäller Active Track 360, det vill säga där Mavic 4 flyger automatiskt och komponerar motivet helt själv, så upplever vi Mavic 4 Pro som fullt kapabel att navigera runt komplexa hinder säkert, men den känns klart mer försiktig än R3S, vilket i och för sig kanske inte är helt orimligt eftersom den kostar dubbelt så mycket. Men om du nu vill ha typ en vloggdrönare som ger bästa förutsättningar att automatiskt filma dig om du störtar genom skogen nerför ett mountainbike trail till exempel, då hade jag utan tvekan satt min tilltro till R3S. Vad gäller Mavic 3 Pro så är det knappt lönt att jämföra om vi ska vara helt ärliga. Dels har vi ingen LiDAR-assistans alls och dessutom såklart relativt föråldrad teknologi och inte alls lika sofistikerad motivigenkänning. Här får ni se hur det gick när vi utsatte föredettingen här för samma skoningslösa tester. Whoops. Men hur snygg är inte den landningen? Ingen skada på kameran. Boom! Ibland har man tur. Vad gäller handkontroller så har vi två alternativ till Mavic 4 Pro. Det första är den här enklare RC2-handkontrollen som också är kompatibel och kan köpas i kit tillsammans med både R3S, R3, Mini 4 Pro, DJI Flip och DJI Neo. Men nu ska jag vara lite hård. För mig är det här en consumerprodukt rakt igenom och inte vad jag skulle kalla en professionell handkontroll. Jag tycker att den är för liten i greppet, den har för få custom-knappar och reglage för kamerainställningar och jag saknar verkligen den här dedikerade bakåtknappen för att snabbt navigera i menyerna, till exempel mellan DJI Fly-appen och Android-hemskärmen om du vill komma åt File Manager för att flytta filer och så vidare. Skärmen är inte heller tillräckligt ljusstark för att fungera särskilt bra i direkt solljus. Folk har ofta svårt att när jag visar playback för kunder eller håller i en av våra drönarutbildningar att se vad som händer på displayen. Men om vi ska vara positiva så är den i alla fall mycket bättre än den här rent usla första generationens RC-handkontroll som var standardkontrollen till Mavic 3 Pro om du inte gick på RC Pro. Den här har ännu sämre ljusstyrka i skärmen, är slö som attan i menyerna och har ganska dålig signalstyrka dessutom då antennerna som ni ser är helt inbyggda i handkontrollen istället för externa. Men hur som helst, ska du investera i en Mavic 4 Pro så är det den här nya fräscha RC Pro 2-handkontrollen som gäller. För precis som den tidigare RC Pro som var motsvarande proffskontroller till Mavic 3 så är den här mycket bättre i direkt solljus. Den känns bättre i handen och har ett riktigt nice användargränssnitt för professionella arbetsflöden. I RC Pro 2 så har vi fått en helt ny hopfällbar konstruktion så här, med ett automatiskt start som ni hör och strömsparläge och en sjukt nice 7-tumsskärm här med grym kontrast och ljusstyrka tack vare mini-LED-teknik. Skärmen går också att rotera 180 grader, vilket vi ska gå in på senare när vi pratar om den roterande Infinity-gimbalen. Vi har också fått, utöver den här programmerbara 5D-joysticken från tidigare, en multifunktionsratt här för att snabbt hoppa mellan de viktigaste kamerainställningarna som bländare, ISO, slutartid och så vidare utan att ens behöva vidröra displayen. Ja tack!
Vi har också en full-size HDMI-port här under, vilket också är underbart för livestreaming eller för att koppla upp sig mot externa större skärmar på olika inspelningsplatser om du jobbar ibland med crew och så vidare. Vi har också fått ett totalt overkill 128 GB internminne i handkontrollen för att backuppa filer lokalt från drönaren eller lagra skärminspelningar som jag har gjort väldigt mycket i den här videon. Och till sist så har vi en batteritid på cirka 4 timmar. Ännu mer hade såklart varit uppskattat, men det är i alla fall 1 timme längre än den första RC Pro. Den här handkontrollen är grym. Väl värd de extra pengarna och ett absolut måste till Mavic 4 Pro, anser vi. För övrigt så är den också kompatibel i skrivande stund med både R3S, R3 samt Mini 4 Pro. Och även där kan du vrida på skärmen för att växla till vertikalt läge. Som ni säkert vet vid det här laget så kan vi rotera kameragimbalen i Mavic 4 Pro, antingen genom ett reglage på handkontrollen eller i mjukvaran, alternativt genom att bara rotera skärmen vertikalt så här. I praktiken så skulle jag säga att den här funktionen mest är en gimmick och inte något som du lär använda jättemycket. Och anledningen till det är att framförallt att vi bara får cirka 10 graders tilt upp och ner i vertikalt läge. Så vår förmåga att komponera bilden är nästan helt begränsad till att ligga i direkt skottlinje horisontellt med det du vill filma eller fotografera. Skulle vi däremot hamna i ett läge där vi kan komponera motivet på det här sättet så är det naturligtvis användbart eftersom du kan nyttja alla pixlar på sensorn i ett vertikalt utsnitt istället för att behöva beskära bilden i efterhand. Vi kan också utnyttja den så kallade Infinity Gimbalen till att rulla kameran 360 grader i önskat tempo och få kreativa vinklar under filminspelning. Det här är ingenting som jag använder personligen eller efterfrågar, men till specifika tagningar, varför inte? Allt som möjliggör kreativitet när vi jobbar är såklart positivt, men det kanske inte är den främsta anledningen till varför man införskaffar en Mavic 4 Pro. Då så mina vänner har det blivit dags att ge sig in i kamerorna. Och innan vi börjar jämföra mot Mavic 3 så ska vi först se hur de här 3 nya kamerorna i Mavic 4 presterar mot varandra i olika sammanhang. För liksom tidigare så har vi alltså 3 separata kameror med olika sensorstorlekar och olika optik. Lite som en uppskalad version av trippelkamerasystemet vi hittar i exempelvis iPhone 11 Pro och senare. Det här skiljer sig avsevärt mot Inspire 3 som istället har en stor fullformatsensor på kameran där du byter objektiv efter behov som en riktig systemkamera eller cinemakamera. Skillnaden här jämfört med Mavic 3 Pro är att vi har betydligt bättre matchning i ljusinsläpp, brusnivå och överlag kvalitet på de här 3 kamerorna. Main-kameran har en 4/3 sensor, alltså större än i R3S och samma storlek som i Mavic 3, utvecklad tillsammans med svenska Hasselblad som DJI numera är majoritetsägare i, och har en variabel ställbar bländare från f2.0 upp till f14, eller ner till f14. Vi har alltså upp till 2 gånger bättre ljusinsläpp eller 1 stopp jämfört med motsvarande Hasselblad-kamera i Mavic 3 Pro. Dock så har vi tappat lite vidvinkel och går från motsvarande 24 mm till 28 mm. Vilket är lite av en nackdel tycker jag personligen, då minimum 28 mm är lite i det tajtaste laget på en drönare. Och det finns inget sätt, ingen specialins av DJI eller liknande att få en vidare bild än så. Se här i vårt exempel där vi har fotograferat en fotbollsstadion rakt ovanifrån från 120 meter. Här ser vi också att vi har ett 3:2 bildförhållande i Mavic 4 Pro när vi använder oss av hela sensorn jämfört med ett 4:3 bildförhållande i Mavic 3 Pro. Medium-telekameran är en 1 av 1.3 tums sensor med motsvarande brännvidd på 70 mm. Det vill säga på pappret väldigt lika specifikationer som den sekundära kameran både i Mavic 3 och R3S. Men kvaliteten på bilden är förbättrad. Här får vi i alla fall fortfarande nöja oss med en fast bländare på f2.8, vilket i sig är bra. Men fast bländare innebär att vi bara har slutartid och ISO att röra oss på för att justera exponeringen. Så för filmning i dagsljus så blir ND-filter ett absolut måste för professionella resultat. Vill du veta mer om ND-filter och hur du använder kamerainställningarna för att få bästa möjliga bilder från din drönare så rekommenderar vi vår ingående video om hur du bemästrar din drönares kamera. Länk här uppe och i videobeskrivningen. Vad gäller den längre telekameran så har vi fått en marginellt längre brännvidd, 168 mm mot 166 i Mavic 3. Och vi har också fått en större sensor än tidigare som nu är på 1 av 1.5 tum.
och även den har en bländare på f2.8. Så en klar uppgradering här mot tidigare då vi hade en mindre halvtumsensor med f3.4 bländare istället. Som andra ord inte riktigt en exakt matchning mellan medium- och långtelekamerorna, men nästan, och det här borde ge oss betydligt bättre förutsättningar både att aktivt växla kamera under en fotografering eller få till bättre övergångar med enklare grading i post när vi filmar. Men mer om det snart. Vi inleder våra kameratester med att börja kika på normalkameran, alltså den så kallade Hasselblad-kameran, genom att se hur skarp optiken är vidöppen på f2.0. I kamerainställningarna indikerar DJI visuellt att f2.8 är det optimala bländartalet för bästa bildkvalitet, så vi tar också samma bild med bländare f2.8 och jämför. Till sist så gör vi också testet på f4 för att se om vi kan få ännu bättre skärpa ut i kanterna av bilden. Här är en kul grej. DJI marknadsför Mavic 4 och då specifikt Hasselblad-kameran som en flygande 100 megapixel-kamera. Men då kan vi avslöja att det är lite missvisande, för nej, det här är inte 100, ska vi säga, verkliga megapixlar i den här lilla kameran, som till exempel i Hasselblads mellanformatskameror. Precis som i våra mobiltelefoner så använder Mavic 4 Pro nämligen en så kallad Quad Bayer sensordesign i alla tre kamerorna i Mavic 4, eller åtminstone någon form av liknande teknologi, vilket kortfattat kan översättas till att man fuskar lite genom att trycka in 4 pixlar per färgfilter istället för att varje pixel har sitt eget färgfilter, det vill säga röd, grön, blå och så vidare. Fördelen här är att DJI ger dig alternativet att läsa ut sensorn i 100 megapixlar eller med så kallad pixelbindning, där de 4 pixlarna i varje färgfilter istället kombineras och läses ut som en enda stor pixel, en superpixel, och vi får en mer representativ output på 25 megapixlar, vilket är närmare sensorns realistiska upplösning. Lite tekniskt. Hur som helst. Lägger vi en bild tagen med 100 megapixel-läget sida vid sida med en likadan bild med exakt samma inställningar fast istället i 25 megapixel-läge, eller bindningläge kan vi kalla det då, så ser vi att 25 megapixel-bilden faktiskt är bättre på alla sätt. I 100 megapixel-läget har vi inte bara mer detaljbrus, vi har också mer färgbrus, vilket ger fler orenheter i bilden, och framför allt så kan vi egentligen inte observera några extra detaljer i 100 megapixel-bilden. Gör vi exakt samma jämförelse, samma procedur med medium-telekameran, det vill säga 48 versus 12 megapixlar, och långtelekameran 50 versus 12,5 megapixlar, så får vi precis samma resultat. Summa summarum är alltså att du inte får någon vinning alls av att fota i 100 megapixlar, 48 megapixlar eller 50 megapixel, något av de här lägena, i någon av kamerorna i Mavic 4 Pro. Välj istället bindninglägena för alla tre kameror som ger bäst bildkvalitet och dessutom mindre filstorlekar. Win-win. Och om du verkligen behöver fler pixlar att jobba med i post eller för att printa större bilder, så lär du definitivt vilja överväga fullformatsensorn som vi har i Inspire 3 och Zenmuse X9. Då får du en betydligt större sensor med större pixlar, samtidigt som du får 45, ska vi säga, äkta megapixlar på sensorn. Och detta är dessutom oavsett vilken optik du monterar naturligtvis. Precis som en spegellös systemkamera, typ en Canon R5 eller en professionell filmkamera. Går vi över till video då och återigen börjar med normalkameran eller Hasselblad-kameran, så har vi möjlighet att filma upp till 6K i 16:9-format, vilket ger oss en exakt upplösning på 6016 x 3384 pixlar, vilket i sin tur innebär att vi använder nästan hela bredden och nästan alla pixlar som vi har totalt på sensorn. Minus såklart de som vi tappar på höjden, eftersom vi har ett standardutsnitt i video antingen i 16:9 eller bredare. I 6K så kan vi också filma upp till 60 bilder per sekund utan att kroppa in på sensorn eller till synes någon förlust i bildkvalitet. Faktum är att vi kan hoppa mellan i princip vilken kombination av bildupplösning och bildhastighet vi vill. 6K, 4K, Cinema 4K, 1080p, från 60p ner till 24p utan någon som helst bildbeskärning på bredden och med jättefin bildkvalitet i alla lägen. Där 6K såklart ger den allra mest detaljerade bilden och är perfekt om man vill ha lite extra möjlighet att zooma in i bilden i efterhand i en 4K-timeline, ett 4K-projekt. Och det bästa av allt är att detta gäller både normalkameran och de båda telekamerorna.
med undantaget att vi är begränsade till 4K i mediumtelen och uppåt. Super! Vill vi filma i slow motion i högre framerates än 60p, då behöver vi gå in i SNQ-läget som ni hittar i menyn med särskilda foto- och filmlägen, till exempel mastershots, panorama och så vidare. Där kan vi välja att filma i 120 bilder per sekund i antingen 4K eller Cinema 4K. Cinema 4K förresten, för den som inte vet, är alltså motsvarande DCI 4K eller Cinema-standarden för 4K. Men istället för att expandera bilden på bredden från 3840 till 4096 pixlar så som det egentligen ska vara, så kroppar Mavic 4 bara bort pixlar på höjden för att matcha bildförhållandet. Således så hade jag struntat i att filma i Cinema 4K och bara kört vanlig 4K 16:9. Då får du fler pixlar att jobba med och du kan beskära bilden som du önskar senare i post. I SNQ-läget så ser vi, till skillnad från tidigare, att vi får en rejäl kroppfaktor och dessutom tappar vi en hel del dynamiskt omfång, framförallt i skuggorna. Här måste du se till att inte underexponera bilden för mycket. För som ni ser, då blir den snabbt extremt brusig och i princip oanvändbar. Du kan nog tyvärr glömma att filma i SNQ-läge efter att solen har gått ner. Något jag som supernörd verkligen uppskattar är att vi nu dels har möjlighet att ställa en mer exakt manuell vitbalans med både temperatur och grön magenta-nyans. Samt att vi, om vi gräver lite i inställningarna, också kan påverka hur mycket intern sharpening och brusreducering som sker i kameran. Här uppskattar jag som professionell filmskapare möjligheten att dra tillbaka de här så mycket som möjligt för att få en mer filmisk och texturerad oprocessad bild att jobba med i post, där jag hellre kan lägga på brusreducering och extra kantskärpa om jag nu känner att jag behöver det. Den påläste har kanske snappat upp att vi inte längre har möjlighet att filma Apple ProRes-video med Mavic 4. En besvikelse för somliga kan förstås, då ProRes som standard används väldigt brett och ofta inom den professionella filmindustrin och underlättar arbetsflödet eftersom du kan få ut väldigt höga datamängder, höga datahastigheter med mycket information i bilden utan att det blir allt för krävande för ditt videoprogram och din hårdvara. Varför DJI har slopat ProRes kan vi ju bara spekulera i, men det vi har fått istället i Creator Combo-paketet är en All-Intra-codec i en H264-container. Vi får fortfarande högre datahastigheter i All-Intra-läget. 1220 megabit per sekund är det högsta som vi kommer upp i. Och då filmar vi i 6K med 60 bilder per sekund. Det här är dock inte i närheten av de 3772 megabit per sekund som vi maximalt kommer upp i med Mavic 3 Pro Cine, om du ställer in den på ProRes 422 HQ. Och dessutom så blir det tyngre filer att jobba med eftersom vi fortfarande använder en H264-kodec jämfört med ProRes som är mycket bättre optimerat för dataflöden i post. För vad det är värt nu då, så ser inte jag i alla fall någon större skillnad på inspelat material i All-Intra H264 versus 10-bitars H265 i Mavic 4, om jag ska vara helt ärlig. Inte ens när jag överdriver och gradar bilden ganska hårt. Om det signalerar att vi helt enkelt inte behöver mer data eller om vi hade gynnats och sett en skillnad om vi faktiskt haft den där extra datan. Ingen aning.
Det vi kan konstatera är att All-Intra-läget inte kommer att vara värt besväret för de flesta användare med tanke på att det ändå rör sig om betydligt större filer mot att spela in i H265. Men jag hade personligen ändå valt Creator Combo enbart för RC Pro 2-handkontrollen och inbyggd SSD-disk på 1,5 terabyte alla dagar i veckan och hellre då sett All-Intra-kodeken som något jag får med på köpet, typ. En intressant detalj som DJI pushar ganska hårt på med Mavic 4 Pro är att vi ska kunna uppnå ett dynamiskt omfång i video på massiva 16 steg. För den som inte är så väl insatt så betyder detta kortfattat att vi har ett lika stort omfång av detaljer i de mörkaste och de ljusaste partierna i bilden som i de allra bästa och dyraste Hollywood-kamerorna som finns i princip. Och inte nog med det. Det skulle också betyda att vi har ett större dynamiskt omfång än i Inspire 3 som kostar 4-6 gånger mer för ett fullt kit och har en mycket större sensor. Hur går det ihop? DJI beskriver lite vagt att principen bakom detta är något som man kallar för Dual Native ISO Fusion, vilket för mig låter lite som en variant av det Arri och även Canon använder i somliga av sina kamerasystem. Det vill säga att sensorn faktiskt läser ut bilden i 2 helt olika ISO-känsligheter samtidigt och kombinerar exponeringarna under databearbetningen för att få ut det bästa av 2 världar kan man säga. Hög täckning i ljusa partier samtidigt som vi får betydligt lägre brus i våra skuggor. Detta skulle kunna vara en förklaring till varför vi har en så pass hög rolling shutter i Mavic 4 Pro som ni kan se, alltså yellow-effekt. Då det är en vanlig konsekvens av den här tekniken eftersom det krävs mycket mer processorkraft och snabbare dataflöden för att läsa ut sensorn snabbt och skriva datan till kortet när vi läser av den dubbelt. Problemet här är att DJI varken går in på några detaljer i något material i hur detta fungerar, inte i några specifikationer eller inga labbtester, white papers och så vidare som faktiskt visar hur de mäter 16 steg eller vilka kamerainställningar de använder. De säger inte ens någonting om huruvida detta är uppmätt i D-log eller inte. Det finns dock en väldigt intressant video från en kille som heter Josh Yeo på hans YouTube-kanal Make Art Now som vi blev varse om, där han har gjort en djupdykning i det här och som vi verkligen rekommenderar att du kollar på om du är intresserad av att veta mer. Kan det vara så att man använder lite eget trolleri i D-log M och det här Dual Native ISO Fusion-grejen för att trixa fram 16 steg dynamiskt omfång i testlabbet så att man kan använda det som en säljpitch i marknadsföringen? Mycket möjligt. Men oavsett om så är fallet eller ej så kan jag garantera att 99% av de som köper Mavic 4 Pro som ett professionellt verktyg kommer att fortsätta filma i D-log ändå och välja det standardiserade arbetsflödet för professionell videoproduktion. Där man fortfarande kan utnyttja ett väldigt fint dynamiskt omfång framförallt i normalkameran, alltså Hasselblad-kameran. Men att det skulle vara i närheten av en Inspire 3 eller en Arri-kamera, nej. Så, för att till slut summera allt det här nu då, så kan vi börja med att gå tillbaka till den inledande frågan. Är det värt att uppgradera från Mavic 3 Pro till nya Mavic 4 Pro? Och svaret, enligt oss och enligt mig personligen, är absolut ja, 100%. Vi har fått bättre kameror across the board, där framförallt den längre telekameran är den avgörande skillnaden. Men vi har också bättre ljuskänslighet, vi har bättre höga ISO-prestanda, vi har snyggare färger, vi har fler verktyg för proffsanvändare och vi har 6K-upplösning i normalkameran som ger oss ännu mer detaljerade bilder och låter oss beskära bilden ytterligare för förlustfria 4K-leveranser. Drönaren är enklare att flyga med precision, framförallt i snedvinklar. Den är kraftfullare, den är stabilare, den är snabbare. Den har Focus Track Spotlight som faktiskt fungerar ganska bra och genuint användbar under produktion. Batterierna varar längre och laddar mycket snabbare. Och alla de här förbättringarna som vi har pratat om gör skillnad i verkligheten ju mer du använder maskinen i ditt arbete. Om du är mer av en entusiast eller passionerad hobbyfotograf däremot och kanske inte aktivt jobbar och får inkomst från dina drönaruppdrag så vill vi verkligen återigen lyfta fram R3S. En i princip fullutrustad, liten, smidig C1-klassad drönare med fantastiska flygegenskaper i synnerhet vad gäller pålitlig och exakt manövrering i de automatiska flyglägena. Med nästan lika bra batteritid och med 2 fortfarande väldigt användbara kameror.
Ha bara i åtanke att om du är ute efter högre datahastigheter, dellåg färgprofil och vet att du kommer använda materialet på lite mer ambitiösa produktioner, matcha med professionella filmkameror och så vidare, då är Mavic 4 ett mycket bättre val. Så välj helt enkelt utifrån dina tänkta användningsområden. Vi hoppas att den här videon har gett er mycket insikter och kommer hjälpa er fatta ett beslut om det är så att ni går i köptankar. Som alltid, hör jättegärna av er till mig, till oss om ni har några frågor, eller ställ dem nere i kommentarerna så svarar vi så snabbt vi kan. Och är ni intresserade av en Mavic 4 Pro eller en Air 3S i något av de olika kitten som finns, så hittar ni naturligtvis dem i våran webbshop, länk nere i videobeskrivningen. Det gäller också tillbehör som till exempel det här caset från HPRC till Mavic 4 som vi väldigt varmt kan rekommendera. Okej, det var allt för den här gången. Tack för att ni kollade. Flyg försiktigt som alltid och så ses vi i nästa video.